Ja, det är ju bättre att hålla sig en bit från. Men det såg ju inte mig som inte jobbar. Nej, precis, men jag ser att du har rätt att ta dig av det. Ja, men det har varit kul att jobba nu här på sommaren. Jag jobbar helt... Det hjälper dig. Ja, det är helt. Yeah.